Hej allesammans och välkomna tillbaka till Kerbit Sims och nästa avsnitt av Decades Challenge. Det är faktiskt Melkers födelsedag idag, ser man på. Jag sa att vi skulle tillbringa nästa avsnitt med att följa med Matilda på jobbet. Men eftersom det verkar vara hans födelsedag idag så tar vi det först och så får vi följa med henne på jobbet sen. Det ska vi fira såklart, och jag tänker att det kanske hade varit trevligt att fira det med en middag här ute i trädgården vid dammen för hela familjen. Kan det vara något kanske? Så jag tänker att jag ska ställa i ordning lite grann här ute i trädgården, och så bjuder vi in resten av familjen på kalas sedan. Så där, det får du duga, tror jag, duka höll jag på att säga. Ganska fint faktiskt, med lite upp, bara dukat med lite hemgjorda stolar och lite blommor. Jag kanske ska sätta ut någon ljus också förresten. Så om vi hittar någon kandelaber eller liknande, kanske inte vore så dumt. Så, ifall det skulle mörkna. Det är väl kanske lika bra att vi bjuder in familjen. Så det ska vi göra, planera social tillställning. Tyvärr så kommer Melker inte hinna få något sånt här eftersom jag knappt har spelat Decades Challenge sen föräldralivspaketet kom ut. Så det är ju lite synd, men så kan det vara. Vi ska se födelsedagskalas. Melker fyller år. Åh, han ska bli vuxen. Vuxen! Vi bjuder in familjen helt enkelt. Och tyvärr så känner inte han alla sina syskonbarn. Och kan bjuda in dem. Det är inte så mycket att göra åt det. Catering är värdelöst för de gör ändå ingenting av nytta. De står bara och hittar på en massa dumheter. Så. Ja, vi behöver en tårta. Det kan hon baka till honom. Laga mat. En chokladtårta till Melker. Ja, han byter till finkläder. Och som ni förhoppningsvis har sett så har vi gått in i 20-talet. Och i och med det så la jag upp en liten makeover-video för hela familjen där de fick nya utstyrslar, och jag älskar vissa kläder. De är så himla fina. Wilhelmina, hon har ju jobbat hårt för att samla ihop pengar till arv till sina barn. Hon har också köpt en present till Melker som ligger här ute, och det är en liten kamera. Så den kan han hitta här ute på sitt födelsedagsbord och plocka upp, tycker jag. Jag tänkte att det kommer gäster någon gång, men här ser vi ju. Här kommer Arvid lunkandes. I sina finkläder. Han har satt upp sitt långa, vilda hår. Och där kommer det någon också. Kolla! Bo! Som fick världens filmstjärnelook nu i makeovern. Så. Ta din kamera, så kanske vi förhoppningsvis kan föreviga den här festen lite grann också. Så, jag tycker att du kan prata med Arvid och sen även ge din mor en kram som tack för presenten. Kramar kärleksfullt. Lägg till födelsedagsljus så inte någon börjar äta på tårtan. Ja, så ja. Vad bra att de fick använda sina festkläder på en gång. Jag är rädd att de ska... Hjälp! Hitta på några dumheter. Så. Så där, och sen... bör hon kanske fixa lite mat. Laga gourmetmåltid. Och då tänker jag att de kan äta. Vad kan de äta?
örtmarinerad lax, partystorlek. Och under tiden så kan han få duka bordet med en elegant dukning. Med bord kanske. Vänlig. Ah, Vula Shaka Teeth. Hey, Finn. Oh, you. Siglona. Dibbles Varska. Älskar den här klänningen som en 20-talsklänning. Tycker den passar så himla bra. Flera av simmarna har fått den. Har han dukat? Kanon. Här ska du också duka. Elegant dukning, bord. Nu satt han ingen där. Det är väl för att tårtan såg där antar jag. Men. Känner hon några flera barnen? Jag vet inte om hon har träffat allihop, men kan jag få se ansikten på de här människorna? Det hade ju varit schysst om man kunde bjuda in hela släkten. Nej. Tråkigt. Ta foto med. Äsch, han kan inte ta med barnet. Men ta foto av. Ta foto. Oj. Havet. Dukningen tycker jag han kan ta en bild på. Så. Sepia kanske, och så tar vi ett par större också. Så. Nu fick han fotograffärdigheten. Små prata med urskyen. Hur går det med maten här? Ah, hon håller på fortfarande. Oh, rackartyg. Ljug om karriär. Why not? Se om maten är klar snart så vi kan dra ut den till bordet och käka lite igen. Halva festen har ju gått snart. Ta foto av Matilda. Kom igen med laxen nu då. Alla tar ju annan mat för de är så hungriga. Vilhelmina. Så. Ah! Så. Vi kan väl kalla till bords. Perfekt. Han ska ta en bild av Matilda nu va? Så ja. Så att bättre perspektiv om man gör sådär. Så, förhoppningsvis så blir det någonting som funkar. Ta en portion. Ja, vi kallar till bords nu. Alla tar annan mat, men se så. Så, ja. Vad fint! Vilka fina bordstabletter. Headline effects off. Det stänger av de här plumbobbarna och det ovanför huvudet så man kan ta lite finare bilder. Det var ett tips om ni undrar.
Oj, ursäkta, inte meningen att snörvla. Se om vi kan få folk att sitta ner tillsammans här nu och äta. Dag, dag. Så. Nu tog maten slut. när du har ätit så kan du blåsa ut ljus. Kolla här, vad fint. Yes. Nice. Okej, Melker. Det är dags att fylla år. Hey, han ser precis likadan ut. Melker åldrades. Livslånga ansvar, blomstrande karriärer och vida horisonter väntar. Är någon som inte har superkul i 20-årsåldern? Han, rackartygschef, utåtriktad, kleptoman. Och vad ska hans sista vara då? Perfektionist, nej, bokmal. Utåtriktad, kleptoman. Tänker vad som passar honom. Grisig matfrak. Plikt och trogen, nej, insider. Barnhatare. Ja, varför inte? Jag brukar inte använda barnhatare, så why not? Och så sjunger de. kalla till bords. Kan vi äta lite tårta på maten? Sen tar vi ett foto. Ja, Sigrid har skickat en present. Och Eugen. Och Jan. Oj, vad de är sjuka. Alla kommer smitta varandra. Det var Bo som drog hit den där smittan. Frukta föräldraskap, avskyras av barnen när de blir glada av att vara elaka mot yngre personer. Gud vad taskigt. Whoop. Kan fotografera en sjuk. Sjukluna. Jag vet inte det. Tårtan kan han få fotografera. Ta foto med Wilhelmina. Nej, jag vet. Ta foto med Arvid innan han går hem. Wilhelmina kommer vara kvar, så det är lugnt. Oj, nu kom en katt in. Va? Vad säger du? Det låter som att han har fångat något djur. Faktiskt. Han brukar jama för att berätta att han har dödat en mus eller någonting. Så, och så kan vi ta med Wilhelmina också. Vi måste passa på att föreviga henne medan hon finns kvar i livet. Nu är festen slut. Nu börjar folk gå hem. Ja, nu blev han också sjuk. Ja, men bra jobbat, Bo. Bra jobbat. Det är som ett liksom bollhav där, fullt med bakterier. Farväl. Ta foto med Wilhelmina. Vi får se om vi får ha några fina bilder här som man kan hänga upp i huset kanske. Oh.
Här har vi ju bilder, en bild på Wilhelminas föräldrar. Ska se om vi kan dra ut. Jaha, det blir samma pose. Det är tråkigt när de gör samma. Vi gör så vi ser lite grann av kalasbordet här. Så. Då ska vi gå tillbaka hit. Vi drar ut bilderna bara så här. Svårt att se. Så. Och så ramar vi in dem. Och så går vi bara hit och flyttar om dem så de hänger lite snyggare. Så. Fint. Hon behöver kanske ta hand lite grann om trädgården. Känns det som. Hon kan också städa undan det här. Oj. Oh, kolla lilla kosan! Söt. Och skörda och lite sånt. Och den här tavlan ser ut att vara klar, så den kan vi sälja. Får vi lite mer pengar. Jag tycker han ska skaffa ett jobb direkt faktiskt. Hitta ett jobb. Och han vill jobba inom den kriminella karriären. Börjar på måndag klockan 20. Han har också lite sånt här som han vill uppnå. Han vill bli illa omtyckt av två simmar. Så jag tycker att nu när han fyller år så kan han få gå ut faktiskt. Klubba lite. Så vi ser vart vi ska åka. Se om han kan få två stycken att tycka illa om honom. Tjutande laman. Ska vi åka dit eller ska vi åka till stan? Gamla stans värdshus. Vi åker hit tror jag. Ska han ta med sig någon? Kan ta med sig Arvid. Jag känner att Melker beundrar Arvid och att de står ganska nära varandra, även om det skiljer ganska många år emellan dem. Vänlig. Fråga om karriären. Han har inget jobb just nu. Berätta hemlighet. Hemarbetande pappa. Ja, han ska få återgå till sin musikkarriär alldeles strax. Oh, kan han, vad stod det? Diskutera firande. Tack Edith för att du säger grattis, men du var faktiskt på kalaset. Okej. Det är singelkväll! Yay! Jag tycker att vi går in och beställer singelkvällens drink. Oh, det är lite rea. Schysst. Jag tror han dricker korndryck, absolut. Får vi se om det dyker upp några tjejsinglar då. Bobby Pinella. Seba. Smavadish. Oj, Marnie. Hon passar inte riktigt in här, men hon, det är okej. Okay. Ja, här kommer han med disken.
Okej, kan vi få två att tycka illa om honom? Rolig presentation. Och vänlig presentation. Vi siktar in oss på de som sitter bredvid. Nu ska vi se om vi kan jobba på att få dem att tycka illa om oss. Fråga om nedkomstdag. Det kan vara det första han säger till henne. Beställ drink åt Arvid. Snacka skit om annan sim. Snacka skit om Hanna, hennes kompis som hon är här med. Jag är så ovan. Det låter hemskt, jag får själv ta och prata med Hanna. Ropa fula ord. Nej men gud, Hanna är en sån skit, du hade helt rätt om henne. Men nej. Hörni. Va? Fråga om älskade ägodelar. Ja, du ska få gå på toa snart. Okej, hur gör man för att bli illa omtyckt? Man får nog vara mer elak, tror jag. Han kan dela med sig av konspirationsteorier. Han kan spionera på grannen med ett observatorium. Gud vad roligt. Det borde han ha i sin nästa bostad. Provocera. Ja, gör det. Det känns hemskt att vara elak i Sims, men jag vill bli bättre på det. Kom igen. Wow! Vad är det här för brud? Alla här är singlar. Vilken outfit. Hon hade verkligen allt på sig samtidigt. Bråk om musik kan de också göra. Elak. Okej, de har lite rött nu. Jag tänker att min inspiration till Melke, det är lite grann Danny i Netflix-serien Bloodline. Han är kriminell, hånfull, ganska elak, manipulativ, men han är underbar mot sin mamma. Slåss! Gud vad dåligt. Han håller på att utsätta den. Yes! Hon tycker illa om honom, vad bra. Okej, vem ska vi slåss med mer? Ska vi ta en kille den här gången? Han. Oförskämd presentation. Bara slagsmål. Han är trött, men vi kanske kan hinna få en till person att tycka illa om honom innan festen är slut. Omtöcknad. En rejäl omgång kan göra en simligt omtöcknad. Han blev uppklodd av Marnie. Good for her. Okej, men sluta prata trevligt med henne nu. Elak. Driv med. Elak. Bråka om barn, ja. Elak. Håna klädstil. Håna plasmatörst. Oh nej! Usch.
Jag trodde han skulle suga plasma. Slåss mot vampyr! Yes! Do it! Do it! Do it! Jag uppmuntrar inte till våld för övrigt. FYI. What? Nej, det där var inte schysst. Han tog plasma av henne. Nu kom Vlad också. Gud vad söt hon var. Vem är det här? Härlig presentation. Ja men just det. Vad dum jag är. Yes! Headline effects on. Nu kan jag se vem det är. Emily Rysgren. Ja, bra. Då har ni dem. Tyckte jag två. Romantik, flörta. Får hon vara så söt. Glarn. Nej, Buja. Beställ drink. En till kornryck tar vi. Och... utbyt nummer. Henne kan vi bjuda ut på dejt, tycker jag. Hon var ju söt. Jättefin. Härligt. Jag tror det är dags att åka hem och sova. Han är trött. Ja, men vi lyckades få 2 simmar att tycka illa om oss. Och nästa mål är att ställa till rackartyg med dator 3 gånger. Och vi får väl helt enkelt fuska lite grann och använda en dator till det. Även om det inte finns datorer i spelet ännu. Eller i tiden, om man säger så. Okej, han har pratat med henne. Dags att åka hem. Du är jättetrött. Klockan är 5:30 på morgonen. Shit. Okej, i säng med dig innan din mamma upptäcker att du har varit ute på galej. Hon är ute och kastar hästsko. Hon har inte ens märkt att han inte har varit hemma, tror jag. Åh, den är så söt den där. Hörde allt. Kolla lilla kosan. Odla en koplanta. Förhoppningsvis så fattar spelet att hon har gjort det snart. Men det kanske är när den växer upp. Oh, hon kan utveckla träden. Perfekt. Okej, jag tror att det är dags att avsluta det här avsnittet här. Men jag vill bara avsluta med att tala om de nya reglerna som har tillkommit för 20-talet. Och det är inte så jättemycket, men rubriken är alltså kvinnors rättigheter på 20-talet. Och det som är nytt då för det här decenniet, det är att kvinnor kan ärva från sina föräldrar. Det kunde de inte under tidigare årtionden. Kvinnor kan också jobba som målare eller musiker tills de får barn. Och jag bryter ju mot det i och med att jag har satt Matilda i arbete. Men hon är ju feminist, aktivist. Så jag hittar på lite eget längs vägen. Sen så har vi öppnat 2 karriärer till för män. Och det är kriminell i bossbranschen. Och oj, loppmarknad. Och inom matlagning som mix. Mixologist, och gud, jag kan inte prata. Det blir så här svengelska som bartender helt enkelt. Vad heter det? Mixolog heter det, inte mixologist. Ja, det var det avsnittet i alla fall. Och jag tror att i nästa avsnitt så hoppar vi nog in på en liten dejt med den där söta bartendern faktiskt. Och sen kommer vi gå tillbaka till Matildas hushåll för att följa med henne på jobbet. Vi ses nästa gång. Ha det bra. Hejdå!